allesammans, innan jag börjar den här videon vill jag bara säga det just nu som ni sitter och tänker. Oh my god, hon har klippt sig kort. Ja, nu har jag klippt mig kort och jag känner så här, ibland så passar jag i det och ibland så tycker jag inte att jag passar i det. Jag tycker att frisyren är fin, men jag vet inte fan om jag passar i den alltså. Det där får byggas fram efter ett tag. Men jag är ändå nöjd med det, för jag var så jäkla trött på mitt hår så att allting blir bättre hur den blev. Men nu tänkte inte jag bara prata om mitt hår, utan det vi ska göra idag är att kolla på en app. Jag tänkte nämligen visa er en app som heter Rave. Och fan vilket irriterande hårstrå. Och den här appen är för oss som är shoppinggalna, modegalna och ja, som tycker om att shoppa enkelt helt enkelt. För att ni lättare ska förstå så är jag med min telefon, för det är liksom där det händer. Så att vi kör igång. Börja med att såklart gå in på själva Rave-appen. Och det som händer när vi kommer in på Rave-appen är de vi följer lägger upp sin feed. Alltså där det kommer upp liksom. Ja, ni förstår ju. Jag är ju rätt dålig på att förklara det, men ni förstår vad jag menar. Så att här nere då kan man rulla och se vad de har lagt upp. Och är det någonting till exempel du tycker är skitsnyggt, man bara, oh my god, den här, den var faktiskt riktigt snygg, vad det nu är. Vi går in på den och klickar där. Så här är alltså kjolen man kan köpa. Och alltså, den var riktigt snygg. Så jag ravear den. Rave it. För jag vill ha den på min profil. Och här är min profil och här är det massa grejer som jag har raveat. Alltså, jag älskar de här grejerna som jag har raveat. Alltså, de är sjukt snygga. Vill ha allting. Men, och i alla fall, så här är det alltså. Och om du vill köpa någon produkt till exempel, då gör man så. Vi vill ha den. Ja, men vi köper den här kjolen. Jag vill ha den kjolen. Och för att kunna köpa den, då klickar du på buy. Och då kommer du in på en annan sida. Där du helt enkelt kan köpa den. Det är det här som är så jäkla grymt. Alltså, åh, jag älskar att man kan komma in på den sidan där du kan köpa den direkt. Men nu är ju Rave här med en ny uppdatering. Och det är det jag ska visa er. De har nu mycket bättre sökalternativ. Och de har mycket bättre. Men det har ju snappats upp eftersom den uppdateringen så har det ju blivit mycket bättre än vad det var sist. Så vi går in här. Ni ser vart jag är. Och det är nu man kan göra det roliga. Vi går in på filter. Och det är det här du kan välja vilka affärer du vill följa. Och vilka märken du vill ha. Färg och om det är någon speciell storlek. Och vilket pris du vill ha. Så jag går in på stories, alltså affärer. Och väljer de affärerna som jag vill ha. Och jag vill ha Gina Tricot, H&M. Vi tar Mango, Monki och Nelly. Och då kommer alltså alla deras produkter upp i det här flödet. Alla liksom Ginas och H&Ms och dem. Och så kan du även göra på märke här. Alltså att du går in och så väljer du vilka märken du vill ha. Jag är ingen sån här märkesnörd så att jag, det spelar ingen roll för mig så. Och sen även färg, om du vill ha någon speciell färg. Storlek, jag klickar in S och XS så. Kunde även lagt in medium i och för sig, men ja. Och sen om vi till exempel, ja, jag har ju inte råd att köpa grejer för 2500 kronor och mer. Så jag väljer 500 kronor som mest. Och då är det bara att klicka i det så har du det klart. Så nu kostar ingenting över 500 kronor. Vilket är hur bra som helst. Och nu har de även börjat med att man kan söka med hashtag. Så att man kan skriva så här, hashtag black så kommer det upp massa grejer. Man kan söka hashtag, vad ska vi skriva, beautiful. Beautiful. Och då klickar man in det. Och då får du helt enkelt upp vad andra har lagt upp för bilder när de har hashtaggat just de grejerna. Så det är jättebra. Så att man kan finna massa med grejer bara om man kan skriva en hashtag typ såhär. Ja, vad som helst. Så nu kan man även göra collage på den här sidan. Och det ska jag visa hur man gör nu. Då går man in på en produkt. Jag hittar den här från BikBok. För BikBok har mycket snyggt alltså. Det är helt stört. Så om jag vill göra ett collage med den här produkten. Då klickar jag på Revit. Yeah. Och så klickar jag där nere på Create Collage. Och då kan man även välja några fler grejer jag vill ha med. Jag vill ha med de här, plus jag vill ha den där grejen. Lite, åh, alltså älskar huskläder. Ah. Så nu har jag alltså gjort mitt collage och sen så vill jag även ravea det såklart. Lägga upp det på min hemsida eller på min, ja, min sida. Och då klickar jag på rave it, yeah. Nu ligger alltså mitt collage uppe på min hemsida. Eller på min rave-profil. Så att, åh. Alltså jag älskar de här grejerna så jäkla mycket. Yay! Men om vi nu känner att vi vill lägga upp det här collaget på vår Instagram. Då gör man så här. Man går in på själva sin look här då. Och jag vill share it. Alltså dela den då. Då går jag in på Instagram. Klickar på Instagram. Och då får jag alltså upp det här nu på min Instagram. Och så kan jag bara klicka på nästa. Och så skriver jag vad jag nu vill skriva. Ja, och en sak till som är väldigt bra nu för er bloggare är att Rave har kopplat Blogfame till Rave. Alltså ni som bloggar, som använder Blogfame kan nu tjäna pengar på Rave. Och jag länkar den sidan här nere där ni kommer in och så skriver ni i vad ni heter och bla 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 om ni vill börja tjäna pengar på Rave och allt sånt där. Så det är alltså kopplat som sagt till Blogfame så att nu, ni nu kan tjäna pengar. Vilket är hur bra som helst. Så att ja. Är man bloggare så ska man ju verkligen ta den chansen att tjäna extra cash för att vem älskar inte extra cash liksom?
Och sen så har även Ray fått in mer produkter och mer märken. De har bland annat börjat samarbeta med Sephora, Gap, Ralph Lauren och Victoria's Secret. Alltså jag är så himla starstruck på Victoria's Secret på produkter. För att alltså grejen är att här i Karlstad så finns det ju ingenting. Och när jag kommer typ till Stockholm, man bara Victoria's Secret, man blir typ hypad. Ja, jag vet, bonde. Vet ni vad? Ni kan faktiskt vara med och tävla om en Victoria's Secret-produkt nu. Jag kan inte säga produkt, men en Victoria's Secret-produkt. Och vet ni vad ni gör då? Jo, jag ska visa er. Och det vi gör då är att gå in på filter och söker på Victoria's Secret. Så får vi upp den. Search. Jag vill vinna den här och det man gör då är att klicka på Ravit. Ja. Och så klickar jag på Ravit så den kommer upp på min sida då. Och då har vi den alltså här. Så klickar vi på den. Och så klickar vi på Share. Så nu ska vi alltså share den här på Instagram. För det är via Instagram som den här tävlingen kommer vara. Sen ska man även skriva hashtag RaveApp. Och sen ska du även lägga till en kompis. Så att jag till exempel lägger till Lottas för att jag vill att hon ska se den här tävlingen. Sen så behöver du bara klicka på okej och sen dela som vanligt på Instagram. Så är du med i den här tävlingen. Och vinnaren kommer utses 1 november så ni har ett tag kvar att vara med och tävla. Jag tänkte nu visa 2 saker som jag har fått hem via den här appen från Nelly.com. Och först beställde jag hem en klatsch. Alltså, det här är Malene Birger. Alltså, älskar det här mönstret och jag älskar hennes väskor och alla hennes telefonskal och scarves. Men den här har jag velat haft så länge och nu är den min äntligen. Oh, så jäkla snygg, fin, praktisk, bra att ha jämt. För jag är typ tröttna på att gå runt med väska så att jag tar bara den här, stoppar in min telefon, hörlurar, läppsyl och typ en plånbok så är jag klar för att gå på stan. Jag har även beställt hem den här jackan och alltså ärligt är inte den här sjukt fin. Alltså jag älskar den här verkligen. Alltså, oh, I love it. Och så här ser den ut i verkligheten och den är precis likadan i verkligheten som den ser ut på bilden. Alltså den är så mjuk och god och skön och snygg. Jag vet inte varför jag började tycka om det här lite mocka-inspirerat. Ja, oh, nej jag vet inte. Det är inte äkta mocka utan det är bara, ja, oh, något annat. Ja, oh, men den är sjukt snygg och ja, oh, jag kommer använda den här mycket i höst för den är riktigt gosig. Men så det där var alltså Rave-appen och ärligt nu. Är inte den jäkligt smart app? Alltså, fattar du då? Det är så sjukt mycket märken och det är så sjukt mycket affärer i den här appen som gör det så lättvindigt för oss att köpa saker och hitta saker som vi vill ha. Man skulle komma på den här appen själv alltså. Man skulle verkligen ha gjort det. Fattar då? Fattar bra man hade mått då. Ja. Men jag hoppas ni tyckte om den här videon så ses vi i nästa. Hej då!